Jo, välkomna till en ny vlogg. Alltså Jonas hates to see me coming, för det är dags att julpynta. Och vi har dragit fram julgranen. Jonas är riktigt otaggad. Han bara, varför måste vi göra det här så tidigt? Man bara, för det första, man vill ju bort med julen efter julafton. Så att det är bättre att börja tidigt så att man liksom kommer. Plus att det här är inte ens tidigt. Folk börjar ju typ i början på november. Jag har alltid sagt, efter min födelsedag, då kan vi starta julen. Så att, let's do this. Vi har liksom satt igång lite julstämning här hemma. Och jag tänkte även att vi ska svara på lite frågor. Det här är också julpyntet. Alltså, jag tycker att det här är sinnessjukt. Hur kan man ha så här mycket julpynt? Jag fattar inte ens vad det är, men det måste ju vara att halva den längst ner är det julpyntet vi inte använder. Nu kör vi! Nej, för fan. Ser man ens hur stora de här lådorna är? Jag får ju plats i den här, Jonas får liksom plats i de här. De är megalodon. Nu kör vi! Sätt på musiken, baby! Våra gäster kommer nu, så att jag tänker att jag kommer bara alltså det här kommer inte bli bra. Jag tänker att jag får liksom göra om sen i veckan. Är du min lilla gäst? Har ni börjat jul? Ja, nu har vi börjat julpynta, mysigt va? Så att nu kommer våra gäster här, så att jag tänker att vi pausar julpyntandet och så tar vi upp det senare i veckan. Så att vi ses snart. Det är en ny dag och nu ska vi äntligen ta tag i julpyntet. Det enda vi gjorde var ju att sätta upp granen. Och sen har jag satt i typ den här fina julblomman istället för den vi hade innan som var väldigt somrig. Och sen har jag ställt ut allt julpynt här på bordet. Så att jag tänker att vi kör igång på en gång. Samtidigt som vi julpyntar lite tänker jag att vi kan börja med första frågan. För att jag vet inte om jag sa det, men jag tänker att det här blir lite så här frågevlogg också. Så att jag bad ju er ställa lite frågor på Instagram. Och det är väldigt många som frågar samma saker. Väldigt mycket om liksom fertilitetsresan och allt sånt där. Och jag tänker att jag kommer svara på det. Jag ska läsa igenom vilka frågor ni har. Men vi kan börja med nu när vi ändå har lite jultema här. Okej, första frågan är: vad önskar du dig i julklapp? Och alltså jag känner mig så himla bortskämd när man säger att man typ inte önskar sig någonting för att det känns som att man har allting. Alla vet ju uppenbarligen att jag önskar att jag blir gravid och att man får ett barn. Men någonting mer liksom som någon kan ge en. För det är lite svårt att få bara sådär. Jag brukar generellt önska mig typ porslin och sånt. Nu önskade mig julklapp typ en läckrosett-gryta, och det fick jag ju. Och nya köksredskap, och det fick jag. Så att alltså just nu känner jag mig väldigt, väldigt nöjd. Jag känner liksom inte att det är någonting som jag... alltså absolut är det ju fortfarande saker man behöver, men jag vill typ ha alltså upplevelser. Och det brukar jag ofta önska mig också. Staycation eller liksom... Jag måste säga att min syrra är så jävla bra på att ge sådana presenter. Hon har gett mig så roliga liksom, presenter over the years. Ett år så gav de att vi åkte till Göteborg och kollade på Danny Saucedo. Säger man ens Danny Saucedo. Ett år så bodde vi på hotell och hade värsta roliga liksom, helgen. Ett år så överraskade hon och Lojsan mig med Ed Sheeran. Det var det absolut sjukaste, för att då satte de liksom på mig hörlurar. Och hela vägen fram till, alltså det är, gud vad vi har överraskat varandra. Men då är det liksom när jag kommer in på arenan, så precis när han börjar sjunga, det var så sjuk timing också. Jag har inte hört ett ord, alltså jag hade ingen aning om vart jag var någonstans. Jag fattar inte hur de lyckades med det här. För att jag borde ha känt någonting eller så här, ja. Alltså jag bara hörde typ att det var någon slags bas i kroppen, men jag liksom hörde inte vad det var. Och så tar de av och så står Ed Sheeran där och bara I'm in love with the shape of you. Alltså det var, jag började ju bara gråta och var så här: what är det som sker? Och så hade vi förat lite innan också, så att man, alltså nej gud, det är to this day en av de absolut bästa, sjukaste upplevelserna. Så jag kommer ihåg att jag satt, och det var liksom när han hade släppt det här otroliga albumet med Thinking Out Loud och Thinking Out Loud
Baby, we found love. Ni bara, vi har hört låtarna. Vilka mer? Alla de här otroliga. Ja, det var liksom det albumet. Så att det var det absolut, det var så sjukt. Och jag fick faktiskt i födelsedagspresent av min syrra och Alex. Och så ska även min brorsa och hans tjej vara med. Att vi ska göra någon upplevelse 14 december. Jag har ingen aning om vad det är. Så spännande! Så att det fick både jag och Jonas i liksom gemensam födelsedagspresent. Det är tips på vad man kan ge. Men jag ska fundera, alltså jag vet inte riktigt vad jag önskar mig typ saker till landet. Så tråkigt typ, men också så kul. Alltså nu är man ju verkligen inne i en sån liksom inrednings-era när man vi håller på att renovera landet där. Eller köket på landet. Vi fortsätter vårt lilla pynt. Alltså jag tycker att det är så svårt. Jag känner också att borde jag byta ut det rosa här nu när det ska bli lite juligare. Jag tror det, va? Eller vill man ha lite pink Christmas? Nej, red Christmas. Före och efter lite juligare färger. Och så tänker jag att jag köper en julblomma dit. Jag blir så glad bara av att se granen uppe. Vi tar en liten lunchpaus och så tänker jag att jag kan svara på en till fråga. Till lunch så har vi alltså så fräscht. Jag fattar inte varför jag slutat göra det här, men nu kommer jag börja göra det här på repeat igen. Det är alltså varm sallad. Vi brukade alltid göra det här alltså när jag och mina tjejer och typ hemma också. Men när vi typ hade när vi lagade middagar. Varm sallad med grönkål, sötpotatis, fetaost. Nu körde jag korn. Jag har lite, egentligen vill man ju ha typ så avokado, kronärtskocka hade vi. Massa sånt, men det har vi tagit slut på. Så det här var liksom resterna som var kvar. Jag har lite kål i botten också. Som spetskål. Och så kör man antingen någon god dressing. Nu kör jag hummus till. Så gott. Och sen har jag lite extra. För de här blir så knapriga så att det här blir lite mer som chips på sidan. Jättetrevligt. Då är det någon som frågar något du ångrar eller hade ändrat med ditt bröllop. Och låter det jättecheesy om jag säger att jag inte hade ändrat absolut ingenting. Att jag inte hade ändrat, att jag inte hade ändrat någonting. När jag ser tillbaka på den här dagen så tänker jag ju bara att allt var helt perfekt. Även fast det såklart var grejer som typ gick fel eller som man hade kunnat, alltså så här, om man hade haft mer pengar så hade man gjort så här eller, men jag var så lycklig att det är liksom, jag hade inte kunnat bry mig mindre om de här detaljerna för att allt var så bra. Gud, alltså jag vill verkligen återuppleva den dagen. Men nej, jag tror inte, alltså det var väl typ egentligen att det var lite strul med DJ:n, men alltså så här, det var ju ingenting som påverkade oss så mycket. Jag tror seriöst nu när det har gått ett år så kan jag fortfarande inte känna att det var någonting som vi hade ändrat på. Sen var det lite strul också med taxisarna. Att få tag på taxisar till alla som inte bodde på boendet. Så att så här, hade man gjort om det kanske man hade hittat en location där, som kan hosta alla. Men å andra sidan så nej, alltså jag tycker att allt var helt perfekt. Så att jag tycker liksom, jag kan inte bry mig om de här små detaljerna. När man pratar med gästerna också så har ju de haft hur kul som helst också. Så att jag tror inte att det har påverkat så mycket att de behövde stå och vänta lite längre på någon taxi. Någon av rundorna eller sådär. Världens bästa helg, alltså kan varmt rekommendera att gifta sig. Okej, jag vet inte om jag är helt klar med julpyntet, men det får vara så här så länge. Det känns som att det här är ändå, det här är mysigt. Här har vi lite White Christmas. Vi har lite julstjärnor uppe. Så här ser det ut här. Granen och allt pynt. Så här blev det här. Och så där. Det känns väl ändå lite vibe. Lite red Christmas. Och nu hörni, så är jag så taggad. För att jag fick precis hem mitt stora paket med grejer jag beställde från Amazon. De som känner mig och
några tror jag också av er följare vet ju att jag är alltså Amazons största fan, så att det här är så kul att jag liksom ska ha ett samarbete med Amazon. Så att jag har fått chansen att beställa lite. Man bara, jag gick ju lös för att det finns så mycket, det går ju inte. Det finns så mycket kul på Amazon, de har ju verkligen literally allt. Så att jag gick lös på Amazon.se för imorgon så ska jag, Jonas, Johanna och Alex, alltså min syrra och hennes man, och barnen, mina systerdöttrar, spela julklappsspelet. Så att det ska bli så mysigt, för då har jag beställt massa billiga och roliga och välbehövliga julklappar till julklappsspelet. Så jag tänker att vi ska slå in dem tillsammans, så kan vi gå igenom lite vad jag har beställt för någonting, för att många av de här grejerna är så bra tips, antingen om du ska spela julklappsspelet eller bara alltså köpa julklappar. Så billiga och bra grejer. Så att vi kör igång på en gång. Vi ska bara hämta lite inslagsgrejer. Okej, då kör vi. Alltså i princip så kostar alla de här grejerna under 200 kronor. Det är någon som kostar över 200, men de flesta kostar mellan typ 70 och 180 kronor. Alltså det är så bra priser. Så jag tänker att vi slår in lite samtidigt som jag går igenom lite, och så går vi igenom lite frågor också, för att jag tänker att vi ska prata om mamma fertilitetsresan, för att det är typ det enda ni har frågat om. Så jag tänker att vi kan gå in på det, men jag börjar med att slå in den här Exploding Kittens. Det här spelet har jag och Jonas spelat jättemycket när vi har hälsat på Johanna och Sebbe på deras land, vet, uppe i Dalarna där vi brukar vara. Det är så roligt spel, så att vi har blivit beroende och behövde absolut köpa en sån. Så bra tips att ge bort sällskapsspel, för att det är så kul. Och det är ju verkligen någonting som jag är verkligen en förespråkare av, att man ska ge bort saker på julklappsspelet som man själv går för. Dels för att det är så onödigt att köpa liksom såna här plojsaker som ingen vill ha. Det är liksom inte bra, utan köp saker ni faktiskt kommer använda och kommer ha kul. Och att spela spel är ju verkligen så mysigt. Man samlas, allt sånt där. Vi har lite kartonger och sen så har vi inslagspapper för de presenterna som inte går in i såna här grejer. Amazon.se har ju också så mycket bra leksaker. Alltså både jag och min syrra köper alltid hur mycket som helst. Pyssel, alltså roliga saker till mina systerdöttrar. Och det är verkligen alltså ett tips om ni ska köpa leksaker och pyssel och allt sånt där. Gå in på Amazon, för att det finns så mycket prisvärda grejer. Så att nu köpte jag såna här badbomber som har en surprise i dem. Så kul grej, så att det kommer tjejerna tycka är jätteroligt. Så att jag kommer ju ha presenter också. Jag tänker att tjejerna, mina systerdöttrar, ska ju då få vara med under julklappsspelet också. De kommer ju tycka att det är så kul. De kommer inte fatta så mycket, men de kommer raffa åt sig present. Det kommer gå bra, vi får se hur det blir. Sen även ett så här poking kit. Det är liksom, man får typ som papper, och så får man typ som silkespapper, så ska man liksom poka ner det, så blir det som så här fina klänningar. Och det kommer nog Juni framförallt tycka är jätteroligt. Man älskar ju så här pyssel för barn som gör att de faktiskt kommer sitta och liksom sysselsätta sig. Och sen även något så här snowball play, just add water to create snowballs for indoor or outdoor fun. Den lät också jätterolig. Så att vi slår in de här. Okej, och update på fertilitetsresan. Och att vi typ fick så här halvt negativa besked. För att liksom uppdatera lite kort om hur det ligger till, så har ju vi nu äntligen kommit igång med den här utredningen. Så att vi har fått, båda har liksom fått göra så här tester. Och jag har även fått ta blodprov för att se men hur mina hormoner låg till och allt sånt där. Och det har varit på först ett gemensamt uppstartsmöte på Sofiahemmet. Jag var där på ett ultraljud också. Och sen var vi där nu förra veckan tillsammans igen för att gå igenom provsvaren liksom. Och det som då var liksom de negativa beskeden var ju att jag tog ju blodprov i juni för, alltså privat, bara för att jag ville liksom kolla hur det såg ut. Och då hade jag ju typ ett, alltså nu kanske inte alla fattar vad det här är, men ett AMH-värde, vilket är AMH-värdet är ju det som visar typ hur mycket ägg, alltså hur stor äggreserv man har. Och jag hade ganska hög i juni, som visade på att man typ har PCO. Och sen så gjorde jag ju då ett test, då fick jag 2, vilket är liksom ganska högt. Och nu gjorde jag ett nytt test och det är liksom bara 4 månader senare. Och då låg den på 0,9. Och det är alltså typ vad man ligger på normalt om man är typ så här 38 år. Så att det
var ju inte nice att höra att den eventuellt skulle ha gått ner så mycket på 4 månader. Jag grät ju absolut under mötet. Men grejen var att hon sa det, att hon bara, jag tycker inte att du ska stressa över det här. Man bara, var lätt att inte göra det. Förmodligen är det fel på något av provtesterna och det behöver ju inte betyda, alltså att man har lägre behöver inte betyda, alltså det har ingenting med kvaliteten på äggen att göra. Och sen berättade hon också att, ja men bara processen framåt. Och just det, vi har ju då fått Letrozol som ska hjälpa, det är liksom en medicin som ska hjälpa en att få ägglossning, så det har vi kört 1 månad. Och sen, en sån här hormonspruta som man tar. Och då ska vi köra det här, testa det 3 månader. Och sen kommer hon skicka remiss för IVF. Det känns liksom så långt bort, sen kan ju det fortfarande ske naturligt. Ja, ni fattar. Efter 3 månader när man har testat det, då kommer hon skicka till IVF. Och då tar det 1 till 2 månader att få remissen godkänd för IVF. Och sen tar det 1 till 5 månader att få, alltså IVFen, när man väl har fått det godkänt. Allt känns så himla långt bort i tiden. När man liksom har kämpat i 1 år. Och att man också var gravid förra året och fick ett missfall och sen liksom försökte 1 år till. Och så ska det ta så lång tid. Alltså vi är fortfarande så glada att vi är inne och utreds nu liksom. Vi försöker vara positiva, vi försöker att typ hålla oss sysselsatta. Men det är väl i alla fall update på den resan. Med så många som går igenom samma sak. Det känns ju liksom, det känns fint att man inte är ensam, men det känns också jobbigt att det är så många som går igenom samma sak. Just det, jag har också gått på, alltså sen i juni så har jag typ till och från gått på Inositol eller vad det heter. Jag frågade ChatGPT hur man typ kunde så här läka sin PCO eller om man kunde liksom göra någonting för att få normalare cykler. I och med att jag hade ju då 40 dagars cykel i maj och i juni. Och då gick jag på det här Inositolet i typ 1 månad först. Och då fick jag liksom en kortare cykel. Sen har jag rest så mycket så att då har det liksom blivit att jag missat det. Men nu, så fort jag har varit hemma har jag ändå försökt att ta det regelbundet. Och nu på sistone också försökt ta det när jag är iväg och reser. Men det är svårt när man inte har en normal rutin. Alltså nu känner jag ju också att cykeln liksom börjar bli mer normal. Det var väldigt många som också skrev om det när jag pratade om en update förra gången. Så att det verkar som att det har hjälpt många att liksom reglera cykeln. Nästa tips är en sån här eltändare. Jag har ju en som jag också har köpt på Amazon. Så drar man upp så här ser man batteriet. Och så tänder man den med en sån. Alltså det är så smidigt så att det här är asbra. Och sen så laddar man bara med en sån USB-C, alltså samma som mobilladdare. Så himla smidigt, också så bra tips. Nästa tips är ju alltså förbrukningsvaror. Förlåt, men jag hade lätt gått för den här. Jag kommer gå för den här på julklappsspelet. Alltså kanske inte det roligaste, men man bara, vem blir inte glad för? Alltså det här är ju sånt som är så tråkigt att köpa. Det här, typ tvättmedel, alltså tips att köpa. Jag såg att Amazon också hade jättebig pack med kapslar av tvättmedel också. Sjukt bra tips som var ju asbra pris också. Men här har vi disktabletter och även fläckborttagning Vanish. Alltså vem blir inte glad för det? Nästa tips som också kanske är lite så otippat, men bajsspray. Alltså till Poopery heter de här. Och det här är sådana som man droppar ner i toaletten, så blir det typ som ett så här skyddande täcke som luktar gott. Så att när man gör nummer 2 så luktar det liksom ingenting på toan. Just det här märket så vet jag att Therese Lindgren har tipsat om för liksom flera år sedan. Så att jag är riktigt taggad på att testa den. Jag har testat liknande grejer, men den här känns ju så nice. På tal om förbrukningsvaror, det här är min favorit. Den här kommer jag också 100% gå för. Fasen, jag tror att den här kommer vara så populär. Ett doftljus. Och det alltså, även fast jag inte ens öppnat på den här så känner jag bara doften sprider sig. Så att det här är också extremt bra tips. Köpa på sig stora doftljus från Amazon. Här i har vi köksredskap. Alltså förlåt, men det här kan vara det bästa. I silikon och trä. Kolla vad fina! Alltså, jag kommer ju vilja roffa åt med allt det här. Ska jag verkligen ta med mig allt? Jag vill liksom behålla de här grejerna själv. Det är så nice ju. Ett till sällskapsspel. Det här Rummikub vet jag att vi har spelat hemma hos Alex och Johanna. Och det är också så kul. Nu köpte jag ett så här alltså som var lite mindre. Tänk att det är asnice. Dels när man är på språng, men också bara generellt. Rummikub.
tips på sällskapsspel. Coffee table book. Alltså vem blir inte glad för en coffee table book? Och hur fin var inte den här? Alltså brun är ju allt just nu. Korsord, ni vet ju att jag kommer försöka roffa åt med den här. Och en liten coloring book för vuxna. Också så mysigt tänker jag. Det här är en lökhackare från Tefal. Och alltså den här kostade typ 50 eller 70 kronor eller något sånt där. Alltså helt sinnessjukt. Jag har den här fast en lite större variant. Så att, men ofta behöver man aldrig hacka så mycket lök samtidigt. Så att jag tänkte att den här mindre varianten var skitbra. Alltså världens största tips, för att vem hatar inte att hacka lök? Man bara slänger ner liksom, alltså jag brukar bara halvera. Slänger ner den bara hackad lök på sekunder. Nu är inte de här monterade. Jag tänker att jag kan gå och visa dem sen när de är ihopplockade och fina. Men så fina plastblommor. Och just hortensia är tips på att ha liksom som konstgjorda blommor. För att det ser så bra ut. För att vem har råd att ha riktiga blommor hela tiden liksom. Så att lifehack att ha lite artificial flowers. Nopperborttagare från Philips. Den här är också så bra pris på. Och den här funkar så bra. Jag har liksom gjort jackor, jag har gjort allt sånt. Och alltså den tar bort alla noppror. Så att den där kan jag inte heller leva utan. Perfekt att använda i sällskap. Julklappsspelet. Inredning, återigen en sån sak som är så bra att ha på julklappsspelet. Hur fin var inte den här skålen? Och sist ut sugrör. Alltså såna här glassugrör med gulliga detaljer här uppe på. Ni har ju frågat mig vart mina kommer ifrån som jag alltid brukar ha vid mina snacksbrickor. De kommer givetvis från Amazon. Och sen lite mer färgglada i silikon till tjejerna. Perfekt för barn eller vuxna. Tjena gänget, en liten paus i allt julfix. För jag är på väg på ett litet middagsevent. Så mysigt som Moa håller i tillsammans med Tidstrand. Ni vet de här otroliga yllefiltarna som hennes svägerska blir det. Hennes killes brorsas, nej ja, ni bara, vad spelar det för roll? Hennes killes, eller vad heter det, fästmans storebrors fru. Och hennes mamma har det varumärket. Nu ska jag se om jag är rätt. Att man blir så andfådd när man pratar samtidigt som man går i trappor, det är illa. Men det ska bli så mysigt. Hello, jag är hemma från middagen och jag fick en fråga om jag kunde visa min kvällsrutin. Och jag duschar alltid på kvällen för jag hatar att sminka av mig. Jag tycker det är så skönt. För det första tycker jag, alltså det är Jonas som har lärt mig att den bästa känslan är efter att man har duschat och lägger sig i sängen helt ren. Så att nu kan jag typ inte gå och lägga mig utan att ha duschat. Men också för att jag hatar att sminka av mig. För att det är så jobbigt när det liksom rinner längs armarna och sånt där. Så att då är det så mycket skönare att göra det i duschen. Jag kör alltid dubbelrengöring i duschen. Så jag kör alltid någon form av liksom balm eller olja. Och sen en mousse. Och sen allt annat. Eller liksom duschtvål och sånt där. Och sen när jag kommer ut så brukar jag, alltså nu på sistone har jag använt den här som jag tycker så mycket om. Det är typ en liten, den är från Medicube. Zero Pore Pad. Det känns som att det är typ exfolierande pads liksom. Och det känns som att alla amerikanska influencers använder den här. Så den känns asnice. Det känns som att den också bara verkligen rengör på djupet. Sen så mixar jag upp min hudvård väldigt mycket. Just nu kör vi den här tonern från Charlotte Tilbury som jag älskar. Men en annan toner som jag brukar variera med just nu är den här Glow Exfoliant från Ako. Serum, igår tog jag slut på det Glow serumet från Ako. Kan varmt rekommendera det. Det är så nice och det blir så här riktigt dewy. Så nu har jag precis börjat på den här som är Watermelon Glow Niacinamide Dewdrops. Så att jag gör ju typ all hudvård varje dag, alltså varje kväll. Men var tredje dag ungefär, kanske var fjärde dag, kör jag Bruntasol istället. Och då kan jag inte ha någon hudvård på. För att det är någonting med min hud, alltså Bruntasol sätter sig liksom inte i mitt ansikte. Så att jag måste liksom ha helt bare skin för att det liksom ska fästa på huden. Och sen även hudkräm så kör jag just nu den här
Aveno Calm and Restore Oat Gel Moisturizer. Och den här har ju Molly May tipsat om också. Och ni vet ju hur mycket jag dör för Molly May. Som ögonkräm så använder jag ju X-Lash vitamin C-stick. Och den här, oj, kolla, den håller på att ta slut. Den är så nice. Men sen älskar jag den här också. Ögonkrämen från Charlotte Tilbury som heter Cryo Recovery Eye Serum. Just det är ett serum så det kanske man ska ta innan. Och när man kommer ut ur duschen kör jag alltid deo givetvis också. Och min absoluta favorit är Bats eller Löwengrip. Båda de två är helt otroliga. Men jag fick den här på ett event och jag har sett att det är så många som har lagt upp om just den här. Ögonfransserum, Sensitive från X-Lash. Borsta tänderna och till hår. Så brukar jag ofta sova med heatless curls. Nu har jag fått hem nya heatless curls. Alltså jag är besatt. Det är så fina lockar. And that's my night routine. Nej, vet ni vad jag glömde nu bara för att jag var så stressad? Jag kör Neoxins Night Serum på kvällen. Och så kör jag deras Day Serum på dagen. Och sen har jag börjat köra den här Night Shift Hydrating Serum. Är så nice. Att den brukar jag köra i topparna heter det. Innan jag gör heatless curls. Och sen smörjer jag alltid in kroppen. Just nu kör jag den här från Aveno. Den är så nice. Men nu ska jag sova här nere. Okej, vi är hemma hos Alex och Janna. Och vi har alla presenterna här, eller klapparna. Och kolla vad smidigt. Amazon har ju då alltså julklappsspelet. Så att man... Det är liksom ett brädspel för julklappsspelet. Paketjakten börjar. Slå i turordning enligt vald svårighetsgrad. 2 stycken tärningar. Om man vill ha lättare så är det 1 tärning. Och den yngsta spelaren börjar. Så Alba. Slår du 1 eller 6 får du ta ett valfritt paket ur högen. Sedan går turen vidare. Obs-paketen får inte öppnas. Utan fortsätt spela tills alla paket är tagna. Sen är det bytarspelet. Starta en timer på 5-10 minuter. Slå som tidigare. Vid framgång får du ett paket från en valfri spelare. Så då får man snå av varandra. Och sen kan man också då spela med karaktärskort. Då kan man spela med karaktärskort och ge alla spelare ett unikt mål. Välj karaktär fritt och dra en slumpmässigt. Varje karaktär har ett eget mönster. Och alla presenter är färgkodade efter vilka karaktärer som vill ha presenten. Varje karaktär har sitt öga på 8 presenter. Karaktärerna kan spelas öppet eller dolt. Med öppna roller vet alla vad varje spelare försöker uppnå. Med dolda roller är det fritt fram och bluffa. Så det är också kul. Vi kommer köra ett klassiska. Nu har vi alla fått våra klappar, så då är det dags att börja öppna då. Oj, Juni, vet du vad det här är? Det är spray man sprayar i toan så det inte luktar bajs. Och Alba fick en lökhackare. Du har ändå badkorsor. Fick du badbomb, Alba? Vad roligt, va? Vad är det där då, Juni? Åh, vad roligt, Juni! Diskmogenstabletter! Det här var ju en succé. Den här började ju lekas med på en gång. Wow! Var den rolig? Ja. Och så nu får barnen gå så kör vi vuxna att vi får snå varandra. Round 2. Hörrni, jag tänkte att jag skulle avsluta videon här och återigen så vill jag bara tipsa om att man kan köpa brädspelsvarianten av julklappsspelet på Amazon.se. Det här var så kul och det är så himla mysigt att köra julklappsspelet och då kan man köpa alla julklappar samtidigt hos Amazon.se. Så att jag tänker att jag länkar det här spelet och så kan jag länka alla mina klappar som jag köpte till julklappsspelet. För alla de är så bra pris, snabba leveranser, allt sånt där. Så att kika in beskrivningen och så ses vi nästa vecka. Puss!